film. Let's get out of peace. Thank you. Ska testa en mån med här. Ja. Sen det samma film här. Botten. Vad händer? Den stannade så fort jag släppte knapp. Gå upp med vanen. Med hissen? Ska testa igen eller? Fan. Femman också va? Ja, det är femman där. Crazy. Jäklar vad jag skakar. Torra gejder som fan tror jag.